Nya uppgifter om skolattacken i Eslöv. Nya uppgifter har nu framkommit om skolattacken i Eslöv. Attentatsmannen, som är en 15-årig pojke som är barn till en tidigare kommunpolitiker i Eslöv. Kvällsposten kan nu berätta att pojken klädde sig i stridskläder och gick beväpnad till skolan. På plats startade han musik och startade kameran som livesände stora delar av förloppet på videostreamingtjänsten Twitch. Av filmen som framkommit under förundersökningen hörs en kommentar från en lärare och några sekunder senare ligger läraren på marken, knivhuggen av 15-åringen. Efter att han har huggit läraren fortsatte gärningsmannen genom skolan där han river ner blomkrukor och sprutar handsprit över golvet. Lärare och elever har vid det här laget tagit skydd i klassrummen. När 15-åringen efter cirka en kvart lämnar skolan möter han elever som försöker fly ut genom fönstret. 15-åringen riktar då ett pistolliknande föremål mot eleverna och börjar gå mot dem och skriker att eleverna ska gå tillbaka in i skolan. När väl polis kommer till platsen konfronteras attentatsmannen av polisen med dragna vapen och det beordrar 15-åringen att lägga sig ner. Då polisen ingriper svarar 15-åringen: skjut mig, annars skjuter jag dig. Polisen avlossar då ett varningsskott och fler poliser ansluter och får ner 15-åringen på marken och sätter handfängsel på honom. Pojken har tidigare erkänt grov misshandel men förnekat försök till mord.